Frågor och uppgifter till texten Sortera dina sopor. Läs texten Sortera dina sopor, sidan 52-53 i framåt C. Översätt ord i texten om du behöver. Det är viktigt att du förstår. Svara på frågorna. Skicka svaren i ett mejl. Skicka dina svar idag fredag. Första frågan. Varför ska man lämna glas, papper och metall till återvinning? 2. Var kan man lämna gamla mobiltelefoner? 3. Vad ska man göra med gamla mediciner? 4. Vilka material är farliga i naturen? 5. Vad händer med glas, plast och papper som återvinns? Sorterar du dina sopor? Berätta! Vet du var din närmaste återvinningsstation ligger? Vad gör man med sopor i ditt förra hemland? Lycka till!